morgon! Då är vi framme i de egentliga skogarna och på Åsarna Ski Center. På den här resan har jag med oss Kristoffer och Niklas. Och vi möter även upp Jonas och Daniel som ska vara våra guider på den här resan. Dagens tävling kommer att gå till så här. Den som får längst gädda idag, den tar hem hela tävlingen. Vi är riktigt taggade, för det går stor fisk i de här sjöarna. Så nu kör vi. Let's fish. Idag. Vi ska fiska en klar sjö, ja. Som har lite olika karaktärer i södra och norra änden. Norra änden är lite ganska djup på mitten, men vi har partier runt om som det är väldigt mycket öar, det är typ som en skärgård. Så vi ska fiska typ lekvikar, utanför lekvikar. Tänkte ta en båt, fiska lite djupare utanför och en båt som går lite längre in kanske, så ser vart vi hittar fisk. Det låter som en plan. Det låter bra. Och imorgon tänkte att vi skulle ta den södra änden. Den är djupa. Jättedjup. Och där finns det två äder. Ja. Det låter bra. Ja. Så vi får se hur det går. Då var vi igång. Första kasten är gjorda. Som sagt, la vi oss fiskar lite olika. En båt fiskar lite grundare in mot lekvikarna och vi ligger just nu på 10 meter och fiskar lite djupare utanför lekvikarna. Får vi se vilken båt som får resultat först. Då har vi tagit de första kasten. Jag börjar med en Buster Jerk. Och Niklas kör en McRubber Pike. McRubber Pike. Som han fick storgäddan på sist. Jajamän. Ja, det är en efter precis. Vi har haft en kontakt. En som följde efter. Vände precis vid båten. Han är inte riktigt ser storlek på. Men kul i alla fall att de 10 första kasten så har vi i alla fall fått syn på en gädda. Så de finns ju här. Så då är vi på plats igen uppe vid vassen där vi startade. Niklas hade följe. Lite motorstrul, men det tillhör väl fisket. Inget riktigt fiskepass utan lite strul. Jag bytte en McRubber Zombie Perch. Niklas har haft följe på en McRubber. Tänker att vi kör liknande beten för att hitta fisken. Det är rätt grunt här, men jag tycker det är hett i den här viken, just att det är en kanal som rinner ut här precis. Vi har sett att det går betesfisk utanför det här grunda området. Har du följe igen? Ja, den där var han som var fin. Är det sant? Igen? Andra följet. Antingen så ljuger Niklas. Eller så har han haft min snurr. Jag har kanelbulle på. Jag har det här får man inte fisk på. Yes, så sitter min första. Åh, fy fan. Det känns hyfsat skapligt alltså. Så jag vet inte. Vad händer nu? Nej. Nej. Ah, nu är den loss. Mm. Han är loss. Ah, det är en liten. Eller? Ja, den är inte jättestor, men den ser ju... Den här hålen. Så, snyggt Niklas! Bra! En liten rackare. Presioran är ju 70. Första Norrlandsgäddan är landad. Inte den största, men 70 cm. Riktigt nöjd över den. Får vi se om de andra lyckas bättre, men första i alla fall. Så viktig. Vi låter den simma hem. Nej, men... Är det inte Niklas? Man såg att man såg den där när det var magen och ting. Det var fan vad kul, det var kloss. Men du såg den? Ja, den var fin alltså. Fan vad roligt. Jag såg den precis bara vid båtkanten, eller typ på elmotorn var den. Då har vi laddat i ordning matlådorna. Kör en barrel cook med tomatsoppa i. Ska den få stå och värma här i ungefär en kvart så borde väl den vara varm. Smular vi ner lite fetaost. En sked har vi med oss idag. En liten kolaburk till det. Niklas, vad har du serverat till lunch? Jag kommer servera mig en
riktigt fin. Soldatens ärtsoppa med senap. Västerviks senap såklart. Det är gott. Jag har också köpt en Barracook. Så får vi se, det är första gången. Nej man. Ta med en gädda så länge då. Vad tycker du? Här står han. Okej. Då har vi bytt lite ställe då. Då står vi på 5,5 meters djup. Vi har passerat lite betesfisk här och sett lite finare ekon. Så att vi tar några kast här. Så ska vi röra oss ner mot en vik senare. Om jag misstänker rätt. De andra ligger längre bort där och gnuggar ett gräsflak. Tjena allihopa. Kristoffer heter jag. Kommer från Västerås. Och fiskar ju då mest i Mälaren då. Så nu när vi har åkt upp hit till Jämtland för att fiska lite större gäddor så är det ju lite annorlunda. Jag är van att fiska i ganska grunt och grumligt vatten. Och nu här då har vi ett siktdjup på, ja det är ju nästan 4 meter på sina ställen. Kanske till och med mer i vissa vikar. Så att det är lite annat. Men nu har vi varit ut på sjön här en hel dag. Och det är första dagen på resan. Och det var väl, vi hade ju förhoppningar på stor fisk när vi åkte upp hit. Det har vi snackat om hela föregående veckor här inför resan. Och, men att det skulle smälla på dag ett var väl kanske inte förväntningarna vi hade. Så idag har jag faktiskt tagit min första svenska tia. Klev på idag. Så det var riktigt kul. Så nu känner vi ju att de här kommande dagarna kan erbjuda riktigt bra fiske efter stor gädda. Det började med att vi åkte in i en lekvik en bit bort här. Och vi sa att vi började ganska tidigt i viken. Och inte brassa in mot det grunda på en gång, utan de hade hittat ett gräsflak där någon vecka tidigare som vi skulle undersöka. Så guiden sa att men vi åker upp mot det här gräsflaket. Så vi hade ju bara börjat satt kursen. Vi hade väl egentligen inte hittat gräsflaket än, utan vi la en ankring och började rigga grejerna och började kasta lite bara för att få igång oss. Och sen det tog nog bara 5-10 minuter så hade jag en följare på ja, 90-100 plus där någonstans. Det var svårt att avgöra när det klara vattnet. Han såg liten ut, men han kom bara närmare och närmare och större blev han. Så vi tog några drifter där i området och sen kanske det tog en 10 minuter till innan vi drev upp mot det där gräsflaket från en annan vinkel. Och efter en liten stund så kastade jag ut mitt bete rätt ut i viken. Började sakta ta hem den och efter kanske 5-6 vevtag så sög det till. När hugget kom så jag satte kroken och den kändes som att den satt på rätt bra, så det var inte så att man hade någon nervositet än. Och vi hade inte sett hur stor fisken var heller, så det var ju, det är så svårt att avgöra. Det var ju första fisken som hugg för mig här, så att det var ju lite svårt att känna vid hur pass stor den kan vara med tanke på hur mycket hårdare de kämpar här. Det fick vi ju förvarningar om innan av guiderna också, att folk säger att fisken drar här. Men sen efter bara några sekunder så började det liksom ta stopp, precis som att han hade gått ner och grävt in sig i botten. Så kände vi att vad fan, det händer ju ingenting, det rör inte på sig. Så då började vi liksom jag fundera på vad fan, har jag lurat mig själv? Är det ett bottennapp jag har dragit på eller var det frågan om? Men så började jag dra oss närmare mot, vi åkte lite medelmotorn mot där vi satt fast då. Då satt ju en stock som stack upp där i vattnet. Så gäddan hade ju dragit sig runt stocken. Så vi kommer ju runt den här stocken, så drar jag linan runt. Och då ser jag hur den kommer upp från djupet mot oss. Och det är då vi inser att det är ingen liten fisk. Fast vi trodde inte att den var fullt lika stor som man faktiskt var. Så om ni tittar nu så får ni se hur det gick till. Snyggt.
Den är jättefin. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Lugn, lugn, lugn. Lugn, lugn. Dra in nu. Undrar. Så ja. Snyggt. Åh fy fan. Ha? Tjusigt. Fy fan vad grepp. Ha? Fy fan grabbar. Helvete. Fet 100 fisk. Fy fan. Åh jävlar. Helvete vad grov. Den är grov så in i helvete. Han hade följe på en minst lika stor. Längre in först. Jävlar vad tjockt. Alltså så jävla grov. Helvete. Det där hoppa bort lite mer kan. Det där är fint. Det där är fint alltså. Helvete vad grov. Vilken jag tror inte det är 10. Nej, det är ingen 10. Nej. Nej, inte det heller. 8 pinnar. 7,9 tror jag. Håll upp igen. Sitt skakar jag. Vad sa du? Ja, vänta nu. Lägg på 3 kilo. Nej, 10,41. Nej, jag gör det Sverige 10. Så jävla grov! Fan vad fint! Ja, jag är helt exalt. Och fy dra åt helvete alltså. Har du tagit? Ja, biter du båten? Ja, jag biter det. Det är helt sjukt. Fy fan vad bra! Åh fy fan, grattis! Fy fan! Nej, nu ska vi ta fler! Ja, ta en till. Ja, nu kör vi. Åk tillbaka till er sida hörni! Men här uppe är det ju grunt och jävla. Ja, det är knappa metern där så att ta precis vid kanten och dra. Vi kom ju typ här uppe först. Alltså, vi kom ju i linje mot den där spetsen. Det var ju då jag hade första följan. Sen nu var vi bara precis när vi passerade kanten. Då drog jag bara ett kast åt det här hållet och fick den här. Det kan omöjligt vara samma, för det är för långt avstånd. Ja, det är ett gräsbrak här. Ja. Ja, precis. Men jag vet inte, jag har ju inte varit nere på botten. Så är du ivrig? Det är ganska djupt. Det är ganska djupt. Alltså fy fan! Jag ska ta fika paus. Så fick ju på ett hårdbete. Glittrar väldigt fint i vattnet. Lite dyrare klass än vad den här pigtjädern är. Men den här är nyinköpt, så jag är lite sugen på att testa den faktiskt. Och nu när solen skiner och den här ger ett bra skimmer så hoppas vi att gäddorna ska tycka om denna. Ta några kast. Nu ligger vi på samma spot som grabbarna bara för att får de stor fisk, då borde vi också kunna få stor fisk. Kasta nästan in i deras båt. Nej, han släppte. Ja. Han var inte så stor. 70 kanske. Första fisken i alla fall. Ja. Han tog ju ett havs här. Ja, exakt. Då gills den. Just. Fick du det på film nu så de fick se det. Oj, han snurrar. Där. Jag kan bara lyfta i på honom. Pigg, fin liten gädda. Ja, fin kom.
tar vi en större. Ja, då rör vi oss lite inåt här. Ska fiska av den här viken som där Sosse precis drog en edda på 10,2. Nej, jo. 10,2, ja. Vi tog den lite djupare. Och Sosse hade en följare precis innan där också. Också lite djupare. Så vi gör ett stickprov nu och åker in lite och ser om det händer något. Äntligen, första Norrlandsgäddan. Kroka av den i vattnet. Den har satt långt inne faktiskt. En liten arga sajoma. Inte så mycket. Sjuka var jag som precis. Jag tror vi ska flytta oss, inte så hett här. Så jag inte ser klart meningen innan fisken hugg. Så det var roligt. På en guldig pinkshad junior i solen. Det är fint. Stonka lite. Ja, han är uppe i ytan. Oj. Ja, det här är lite tunga knyck alltså. Rullen sitter löst. Han håller sig djupt, vet du. Här. Det här är nollan. 76 kanske? 77. Ja. Lite en trevlig gädda. Han ska få simma hem igen. Tack för en god fight. Bye bye. Det var kul. Stint. Ja, jag kan tänka mig att Linus humör har varit speciellt riktigt på topp. Ja, vi har kommit till ett nytt ställe här. Där snittlängden verkar vara ganska stort, så vi får väl se. Det är bara att köra på, vet. Tre kontakter på ett antal kast. Det står ju gäddor här inne. Men de är inte på hugg. De bara följer efter och tittar. Det här är inte bra. Oj, nu kastar jag över dig, Niklas. Ja, nu kör vi stimfiske. Det var en buffé där borta att välja på. Mjukt eller hårt? Mjukt eller hårt? Nu kommer vi driva in i en käpp här också. Så här har vi mannen, myten, längst bak i båten lyckats kroka och tagit med sig upp. En gammalt ankare som någon har lyckats sumpa. Den får vi nog åka in och lämna på land om ingen vill ha det. Sådär, vi hittar ett litet gräsbälte här. Och då hugg de här två på. Dubbelhugg. Fan så roligt. Nu släpper vi tillbaka den här och tar en större, tycker jag. Let's fish. Skål. Han dog. Ja, vad hände? Ja, det var lite. Ja, pinkse. Ja, det. Snipdraget. Jag tappade precis här. Ja. Jag med. Ja, den här verkar de tycka om idag. Alltså. De små i alla fall. Mörkt, ja. Och jag har bara en. Det är ju klantigt. Jigg. Ja, den här stonkar alltså. Kommer 72. Ja, det kommer typ 60 gädda upp.
Jävlar, det kommer stor. Ja, det är öring som kommer. Nu följer jag med. Den är inte... Oh, den är lite lång. Den är lite lång. Ja. Den bästa idag i alla fall. Som våra typ så. Ja, de där är ju lekskada som fan. Ja, den här då. Vänta lite, jag måste fått sina smäll. Det står ett gäng sådana gilla gräser. Det är roligt. En liten abborrjigg. Beast-serien. Motoroil. Ska få simma hem igen. Ska vi titta hur det ser ut på sådana här? Ja, riktigt kul.